Jesus rider in i Jerusalem. Det är en av rubrikerna i barnens bästa bibel. Och berättelsen om hur Jesus rider in i staden på en åsna, att folket skär kvistar från träden och lägger på vägen framför honom och ropar välsignade han som kommer i Herrens namn. Den läses i kyrkorna den söndag som kallas för palmsöndagen, just eftersom de skar kvistar från träden. Den söndagen inleder en vecka som i kyrkorna kallas för stilla veckan på svenska, Holy Week på engelska. Hela den veckan är fylld av händelser som spelar stor roll för kristna och som uppmärksammas i kyrkorna världen över. Torsdagen kallas för skärtorsdagen. Det är då Jesus äter en sista måltid tillsammans med sina 12 lärjungar. Den första nattvarden var alltså den judiska påskmåltiden. Ett annat ord för detta är eukaristi, som betyder tacksägelse på grekiska. Än idag så säger man i Grekland eukaristo när man vill tacka någon för någonting. Så nattvarden är en tacksägelsemåltid som går tillbaks till den första nattvarden som var en judisk påskmåltid. Fredagen kallas för långfredagen på svenska, på engelska för Good Friday. Det är den dag då romarna avrättade Jesus på ett kors, den avrättningsmetod som kallas korsfästelse och som var osedvanligt grym. Romarna korsfäste offentligt dem som de tyckte skulle bestraffas hårt. De korsfästas död skulle ha en avskräckande effekt. Folket skulle förstå att ingen kunde sätta sig upp mot det mäktiga romarriket. På Jesu tid styrde nämligen inte det judiska folket sig självt. Det gjorde romarna. Och deras väldiga rike, romarriket med centrum i staden Rom i Italien, ja det hörs ju på namnet, sträckte sig från Spanien och Portugal i väster till Skottland i norr, norra Afrika i söder och Irak i öster. Judarnas land, från Judén i söder till Galileen i norr, styrdes av en person som hette Pontius Pilatus och som kristna nämner när de i kyrkornas gudstjänster läser den så kallade trosbekännelsen. Då säger de om Jesus att han blev pinad under Pontius Pilatus. Vi kan stanna till inför detta en stund. Är det egentligen inte ganska märkligt att prefekten och ståthållaren Pontius Pilatus lät avrätta Jesus från Nazaret därför att han ville göra sig kvitt ett orosmoment som på sikt kunde hota hans makt? Och att enda anledningen till att de flesta människor i världen känner till hans namn är just på grund av denne Jesus, därför att kristna uttalar hans namn i trosbekännelsen. De fick alltså i historien ombytta roller. Det blir inte alltid som världens ledare och ståthållare och prefekter planerar. Berättelsen om Jesus sista tid i Jerusalem har återberättats i 2000 år. Och när kristna gjorde det kom ansvaret för Jesu död med tiden att förskjutas från de romerska militärerna till Jesu eget folk, judarna. Det är ju egentligen ganska märkligt att det blev så. Korsfästelse var ju en romersk avrättningsmetod och det var romarna som styrde och ställde i landet på den tiden. Vi kan fundera på varför det blev så att Jesu eget folk fick skulden för Jesu död. Ett första skäl är nog att de kristna som ville sprida sitt budskap överallt i romarriket inte gärna talade om romarna som Jesu motståndare, trots att det var ju så det var. Ett andra skäl är att det vi idag kallar för judendom, det vi idag kallar för kristendom, efter några generationer i skilda vägar. Kristendomen började ju som en inomjudisk rörelse, ett inomjudiskt fenomen. Men när de gick skilda vägar, när de skildes åt i den skilsmässan, då blev det lättare för kristna att skylla ifrån sig och skylla Jesu död på det judiska folket. Den här ohistoriska anklagelsen att judarna skulle ha dödat Jesus har följt och förföljt det judiska folket under 2000 år och i synnerhet under den vecka då kristna minns Jesu död. Stilla veckan har varit allt annat än stilla för det judiska folket. Holy Week, den heliga veckan, har varit allt annat än helig för världens judar. Istället har det funnits en ohelig allians mellan å ena sidan vad präster och pastorer har predikat och å andra sidan hur kristna har behandlat judar. Hat i ord och handling mot judar kallas antisemitism. Och antisemitismen har hämtat näring från vad kristna har sagt om ansvaret för Jesu död. En nyligen genomförd undersökning visar att den vanligaste fördomen om det judiska folket, ännu vanligare än att judar styr världens medier och andra missuppfattningar och vanföreställningar, är att judarna dödade Jesus.
Judarna levde på Jesu tid över hela romarriket, från Spanien i väster till Irak i öster. De bodde i Europa, Afrika och Asien. Hur skulle judar från soluppgångens land i öster till solnedgångens land i väster kunna ha ansvar för Jesu död? Och ändå låter de orden så bekanta. Var det inte judarna som dödade Jesus? Och ännu mer barock blir det. Hur skulle senare tiders judar, människor som inte ens var födda på Jesu tid, vara skyldiga till Jesu död? Och därför är det så viktigt att lärare i skolor och kyrkor och att präster och pedagoger och pastorer talar tydligt i den här frågan. Det var romarna som dödade Jesus. Det var den romerske prefekten som fattade beslutet. Det var hans romerska soldater som avrättade Jesus. Korsfästelsen var ett romerskt tortyrredskap, en romersk avrättningsmetod. Det är viktigt att detta sägs. Ja, det är livsviktigt att detta sägs. Därför att otaligt många judar har dött på grund av att detta inte har sagts klart och tydligt. Korset är en av de mest kända kristna symbolerna, jämförbar med Davidsstjärnan för judar, halvmånen för muslimer. För att använda en annan bild. Antisemitismen har ryckt upp korset ur marken och gjort om det till ett svärd. För så ser ju ett bak- och framvänt svärd, upp- och nervänt svärd kors ut. Som har riktats mot och som har skadat det judiska folket. Men vad betyder då korset? Vad står det för? Vad representerar det? Vi skulle kunna säga att somliga kristna har betonat korsets lodräta vertikala del, det som går uppifrån och ner. Och andra har lyft fram korsets vågräta, horisontella tvärbjälke från vänster till höger. Ingen enda tolkning av Jesu död blev någonsin en kristen dogm. Det innebär att man kan inte säga att man har en klassisk kristen förståelse. För det har aldrig funnits den enda rätta tolkningen. Det har alltid funnits många tolkningar och tillämpningar. Teologistudenter, de får tidigt lära sig de tre A:na i den kristna dogmhistorien efter de tre inflytelserika teologerna Anselm av Canterbury, Pierre Abelard och svensken Gustav Aulén. Han föddes 1879, han dog 1977, han fick leva nästan 100 år. Så Anselm av Canterbury, Pierre Abelard och Gustav Aulén, det är de tre A:na. Och de förknippas med de tre mest betydelsefulla tolkningarna av Jesu död. Det som förenar dem alla är att de betonar den lodräta, vertikala dimensionen. Korset är något som binder samman himmel och jord. Ett citat från Nya testamentet av aposteln Paulus. Till Gud försonade hela världen med sig genom Kristus. Han ställde inte människorna till svars för deras överträdelser. Han anförtrodde mig, det vill säga Paulus, budskapet av denna försoning. Jag är alltså Kristi sändebud och Gud manar er genom mig. Jag ber er på Kristi vägnar. Förlåt försona er med Gud. Så skriver alltså aposteln Paulus, han som har skrivit flest texter i Nya Testamentet, i ett av sina brev, i en av de kristna texterna, äldsta kristna texterna som har bevarats, andra Korintierbrevet. Korset är för de kristna som vill betona den vertikala linjen, en rörelse mellan himmel och jord, mellan gudomligt och mänskligt. Långfredagen heter på engelska, som jag sa, Good Friday. Och för de som betonar det här lodräta är ju långfredagens konsekvenser goda. Och därför kan vi tala om det som Good Friday. Men andra kristna vill istället betona den här horisontella, vågräta dimensionen. Den så att säga inomvärldsliga dimensionen. Den som är bland oss människor. Eftersom de anser att korset framförallt är en symbol för vad som sker. Därför att människor av kött och blod tänker och talar och handlar som de gör. Den är horisontell därför att den har att göra med vad vi människor gör mot varandra. Inte för varandra, utan mot varandra. Och för dem är långfredagen så att säga inte Good Friday, utan a bad Friday. För dem förblir alltså korset en symbol för det romerska imperiets orättvisor, övergrepp och brutalitet. Den här teologin har särskilt utvecklats i de sammanhang där man vill ta oskyldigas lidande, fattiga, förfördelar, förtryckta människors lidande på allvar. Det som kallas befrielseteologi, det som talas om som feministteologi. Och det berättas i evangelien att en man som hette Simon av Kyrene hjälpte Jesus att bära tvärbjälken.
Kyrene låg i norra Afrika, i dagens Libyen. Och för kristna från Afrika och för svarta över hela världen har den här berättelsen att kommit att spela en stor roll. Att den första som bar Kristi kors var afrikan. Den första som tvingades bära Kristi kors var från Afrika. Jag har redan sagt att ingen enda tolkning av Jesu död någonsin blev en kristen dogm. Det finns därför inte någon klassisk kristen förståelse, eftersom det alltid har funnits många tolkningar och tillämpningar. Somliga är vertikala, andra är horisontella. Korset består av två delar. Den ena är vertikal, den andra är horisontell. Men det jag hoppas att alla skulle kunna vara överens om, det är att ett Jesusord sagt i ett helt annat sammanhang skulle kunna tillämpas när det gäller konsekvenserna av de olika tolkningarna av Jesu död, av korsets två träbjälkar. Det berättas nämligen att Jesus sa vid tillfälle: varje träd känns igen på sin frukt. Och jag tänker på korset som ett träd. En gång i tiden var det ju det. Och frågan om frukten bör ställas i alla som läser texterna. I Barnens bästa bibel, i andra bibelöversättningar. När man läser om korset, man går in i stilla veckan, man talar om Good Friday och långfredagen. Vad blir konsekvenserna av talet om korset? Leder återberättandet av Jesu död till att det blir mer försoning i vår värld? Det som de vertikala teologerna betonar. I så fall är det bra. Men om det leder till oförsonlighet, då är det inte bra. Därför är detta den kvardröjande frågan. Leder talet om korset till att vi tydligare ser att människor är illa i vår egen tid? Ser vi fattiga, förfördelade, förtryckta som de horisontella teologerna menar att vi alltid måste göra? I så fall är det bra. Men om det bidrar till ännu mer antisemitism i vår värld, då är det inte bra. Därför att varje träd känns igen på sin frukt. Och det gäller också korsets stam och korsets tvärbjälke, det som är korsets vertikala och horisontella dimensioner.